Du kommer sist till ett pizzaparty som just ska börja. Vid bord A sitter 9 personer med 4 pizzor och vid bord B sitter 7 personer med 3 pizzor. Vid vilket bord ska du vara med och dela pizzorna om du vill ha så stor bit som möjligt? Så i bord A, som du ska med, så då är ni 10 stycken redan, så är ni 4 stycken. Och varje pizza så får du en tiondel av den. Så har du 4 tiondelar. Då har du 2, om du ska förkorta den, med 2. Så har du 2 femtedelar. Så, i bord B så har du... Vid bord B så har du 7. Om du ska med så har du, då har du 3. En åttondel. Så har du 3 åttondelar. Så 3 stycken som ska fördelas i 8 personer. Så du får en bit som är 3 åttondel. Ska vi titta vilken av dem som är större. Så har vi 2 femtedelar. Och vi har 3 åttondelar. Och då om vi gör det till 40 så multiplicerar vi med 8, båda täljaren och nämnaren. Här är 5, det är samma sak. Så får vi 16, 40 delar. Och här är den 24, 40, nej till 5. Förlåt. Så det här är fel nu. Inte med 8 där. Så har vi med 5 där. Så har vi 15 fyrtiondelar. Så jag skulle välja. Väl. Vad skulle jag välja? Jag skulle välja bord A. Med 4 pizzor. Så får jag åtminstone 2 femtedelar större än 13. Mm.